Jag måste säga att Drosseran är mycket effektivare än vad jag trodde den skulle vara. Efter jag har laddat upp min förra video här på YouTube så har den fångat en hel del flugor. Många fler än vad jag faktiskt trodde att jag hade hemma hos mig. Ni ser här en av flugorna som jag lyckades göra en makrofilm på. Jag lyckades fastna i Drosserans klibbiga hår och kunde inte längre komma loss. Jag undrar om det inte själva jorden som Drosseran växer i som flugorna kommer ifrån. Den är faktiskt väldigt fuktig och skulle passa fluglarverna perfekt. Men det är ett helt annat problem som jag kommer att försöka lösa senare. Jo, jag vet. Den här kanalen ska ju handla om att odla hemma och inte om insekter. Men är man intresserad av makrofotografering så som jag, så kan man helt enkelt inte låta bli. Men i alla fall, för att identifiera vad det är för flugor som finns hemma hos mig, så knäppte jag 3 bilder på den som ni ser just nu. En bild på flugans profil, en på vingarna och en för att demonstrera flugans storlek. Och sedan lade jag upp en fråga med dessa foton hos biologi-communityn på Stack Exchange. Efter några dagar fick jag tack vare dem verifierat att det var som jag misstänkte så var det en sorgmygga som Drosseran lyckades fånga. Eller Ciaridea som familjen heter på latin. Osäker om jag uttalar det rätt. Detta betyder troligtvis att den svarthövdade larven som ni såg i min förra video alltså var en sorgmyggelarv. Måste dock säga att jag inte är helt förtjust över hur Drosseran fångar flugorna. Tycker den drar ut för länge på tiden innan dess byte dör. Därför skulle jag nog inte rekommendera en Drosseran till någon som tycker synd om insekter, så som jag, och föredrar göra sig av med dem på ett skonsammare sätt. Då är nog en flugtrumpet bättre då insekten blir berusad av dess substans och får en snabb men skonsam död. Men Drosseran har dock visat sig effektiv och jag misstänker även att flugtrumpeten borde också vara det. Så detta var allt för denna gång. Ifall ni gillar denna video, glöm inte att trycka på like. Glöm inte heller att prenumerera på min kanal ifall ni vill se fler videos från mig.